Det kan vara bra. Ja. Hej. Kul att vara här. Ja, hur känns det att spela i Sverige för en svensk publik? Jättekul. Alltså, jag har inte spelat mycket hemma alls. Jag har fokuserat mycket på the UK. Så det känns jättespännande att vara tillbaka. Där, och men du drog efter gymnasiet precis va? Vad sa du? Du stack efter gymnasiet. Ja, precis. Så jag är 22 nu. Ja. Och när jag gick ut Rytmus när jag var 18 så flyttade jag till London direkt. För jag kände så här, det var mycket spännande grejer som hände i R&B-scenen just då. Ja. Och jag känner att det är verkligen en sjukt spännande våg som jag är en del av nu. Ja, verkligen. Och det går jättebra i Storbritannien. Hur många streams som helst. Finders Keepers kanske folk har lyssnat på tidigare också. Men du har ju tydligen också givit bevis på en enorm envishet som har tagit dig dit. Berätta, hur var det när du kom till London där första gången? Så det var ju ganska kämpigt. Man måste ju så här känna rätt personer och det blir ju så här konstig cirkel. Att så här, jag vill ju komma in i studion och jobba med människor men hade typ ingen musik att spela. Men man måste ju komma in i studion för att kunna göra musik. Och det var ganska svårt och mina föräldrar är musiker men jag var väldigt mån om att så här, jag ville göra det själv på egen hand. Jag tror mest för att bevisa för mig själv att så här, jag har egna talanger och min egna röst. Så att du vet, det var inte så att jag sa till människor vilka mina föräldrar var utan det var bara sjukt mycket tjatande på många managementbolag. Nej, du hade kunnat nämna både mamma och pappa men den, du ville inte ta den genvägen. Nej, har du säga vilka det är, Nanny Cherry och Cameron McVeigh just... som har... producerat massa stora artister. Men har det stärkt dig också att du inte valde genvägen? Absolut. Jag känner så här, nu så har jag ju haft mycket framgångar i the UK framför allt. Och om jag känner att så här, för min egna skull och bara känna att ja, men jag har liksom saker att säga själv på att jag är min egna artist. Och då fast... kanske du uppskattar dina föräldrar på ett annat sätt också? Gud ja. Absolut. Vad bra. Skriver de? Jag skriver om allt mycket så här. Kärlek. Bra, men... vilken idé. Varför är vi så besatta av det? Det är så sjukt att jag har skrivit om kärlek typ sedan jag var 5. Min första låt skrev jag när jag var 5. Men det var en kärlekslåt. Jag hade absolut inte upplevt det själv. Men kände så här, det är kommer det här man ska skriva den låten? Ja, men... ja, jag har faktiskt kvar den låttexten. Ja, den får du ju aldrig glömma bort. Det är ju fantastiskt. Så, hur börjar den då? Första meningen? Du har skrivit sedan du var 5. Mm. Har det alltid bara varit en riktning? Jag ska bli musiker. Ja, alltså de första typ 15 åren tror jag att jag bara gjorde det för mig själv. Lite som en dagbok. Jag hade mycket att uttrycka, mycket att säga. Och om det var bara mitt sätt att liksom släppa ut de känslorna. Jag skriver ju fortfarande för de anledningarna, men nu tänker jag också på mina fans och alla de här härliga personerna som kommer på mina shower och köper mina skivor. Jag tänkte bara, vad var det som var avgörande där, att du faktiskt fick komma in i studion? Ja, alltså jag tjatade väldigt mycket och sen så hittade jag till slut managers och jag hade typ ingen musik att spela för dem. Och de var så här, okej, men kan du sjunga för oss? Och då satte jag mig vid ett piano och typ sjöng någon låt för dem. Och så bara lyckades jag till slut komma in i studion med någon. Gjorde en låt som jag släppte på SoundCloud. Tänkte inte så mycket på det. Jag bara tyckte det var skönt att släppa någonting. Och sen så minns att jag vaknade och mina managers ringde mig och bara Annie Mac som är typ the UK:s största radio DJ hade gjort det till hennes Record of the Week och sen så skrev jag mitt skivkontrakt med Universal typ en månad senare. Det är men om vi går tillbaka till den där, det är ju nästan en audition situation. Ja. Du kommer in i studion. Ja. Vad var det för låt du sjöng för att visa upp att du Halo, Beyoncé. Okay. Det är ingen lätt låt. Nej. Kolla vad jag kan bara, jag sjunger Halo. Nej, exakt. Men vilka vill du jobba, vilka liksom, vad har du för framtidsplaner här nu? Att skriva musik tillsammans med och så vidare. Ja, många, jag tycker det är jättemånga spännande personer i England nu. Typ Stormzy och Georgia Smith. Och det är så kul att vi alla stöttar varandra också och håller på och skriver ihop. Men, du har jobbat med Harry Styles också, eller hur? Ja, det har jag. Berätta, det går inte att låta bli att... Nej, jag vet, det är bara för att jag har varit på så många One Direction-konserter med Yeså. Mina barn. Alltså. Ja, jag bara, är ingen One Direction fan. Vem är inte det? Harry Styles, ja, jag var på turné med honom. Mm. Vi gjorde typ 22 shower eller någonting. Var borta i 5 veckor. Europeisk turné, det var helt fantastiskt, men så här, helt overkligt att spela arenor typ varje kväll. Men... Ja, hur är det liksom när det står, för det är väldigt mycket tjejer och det skriks och så kommer man ut och så bara, vänta, det är inte jag som är One Direction utan att jag, men jag är Mabel, jag är sjukt bra också.
Det... Hur hanterar man det? Jag känner mig starkare än någonsin som performer typ. För att jag känner att kan man gå ut och stå framför typ 15 000, 20 000 pers som inte vet vem man är. Det är bra träning. Och stå och skrika sina låtar. Vi såg bilder, du torkade i ansiktet där. Ja, alltså här? Jag visste ju inte om det här, men tydligen är Harry Styles lite så här prankster och att han gillar att busa. Hade jag vetat det så hade jag varit lite så här beredd. Var det sista spelningen? Det här var sista spelningen och min sista låt. Mm. Och sjunger Finders Keepers och känner mig ganska så här, det var ganska så här känslosam spelning, varit borta länge. Och sen så bara kommer det någonting så här, rakt i ansiktet på mig. Jag har ingen aning, jag tänker att någon i publiken har kastat någonting. Jo, jag tänkte att någon från publiken, jag bara, åh gud, typ, sjöng jag falskt eller vad var det som hände? Och så lyckades jag till slut få bort den här grädden, det var en paj. Och så står Harry Styles där och bara, det är vegan, det är vegan, för jag är vegan. Men jag kände så här, om jag inte bara hade fortsatt så hade jag ju ångrat det. Så att, det var bara att torka bort grädden och bara fortsätta sjunga. Det var så taskigt. Visst, jag kunde inte han ha väntat tills jag hade gått liksom av scenen. Fast det är ett bra minne. Och sen åkte han liksom till Australien, så att jag kunde ju inte busa tillbaka. Det kommer nya tider. Du ska spela ikväll i Stockholm på Fasching. Ja. Det är ju en liten jazzscen. Ja. Vad ger det dig, den dig? Ja, alltså det är ju väldigt härligt att spela såna här intima spelningar och verkligen få se de människorna som stöttar mig och som gillar min musik och få ha den upplevelsen. Man vet ju inte hur länge man kan göra det. Mm. Men också så här, det är ju en sjukt häftig... Så här. Får morsan komma? Hon är inte här, men det är ju så här, min morfar har spelat där och hon har spelat där och många. Jag var ju där ofta under gymnasiet och kollade på spelningar, så det är kul att spela just där. Kul att det går så bra för dig. Tack så jättemycket, kul att vara att här. Att du kom hit också. Ja. Tack. Kom ihåg oss sen när du blir så stor också. Det är klart, får väl komma tillbaka. Ja, du är stor redan, tack snälla för att du kom. Tack.